nu så står jag här framför ett UF-företag här som har en liten intressant produkt. Det är Jimmy Oksjö i IP3 som har ett företag som heter Hot Hands. Och bakom här så ser ni en produkt här. Jag tror vi ska kolla här om Jimmy kan förklara lite grann hur den här produkten fungerar. Vi ska se här om han är redo. Jimmy, är du redo för att förklara lite? Ja, Jimmy. Ja, vad är det vi ser här på bordet? Det är en värmelåda. Värmelåda? Ja. Ja. Vad är du, vad värmer du i lådan? Mat. Nej, jag ska bara. Handskar. Handskar? Ja. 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 Du sa förut att det skulle vara till en lastbil. Hur hänger det ihop? Ja, det är väl alltid alla lastbilschaufförer vintern nu är. Och blöta handskar på vintern. Blöta handskar på vintern? Ja, efter att man har varit ute och surra lasten. Okej. Okay. Så då kopplar man in den, installerar den. Så torkar du handskarna i det. Okej, okay, så alltså, handskarna torkar i själva lådan här? Ja. Det blir varmt i lådan? Ja. Okej. Okay. Vi kopplar in den på kylsystemet. Då ska vi ta och gå runt här. Vi går runt här. Så tittar vi tar och tittar lite grann på baksidan på lådan och ser hur man kopplar in den. Vi ska se om Jimmy kan hjälpa oss och förklara hur det här fungerar. Ja. Nu ska vi se. Här är baksidan. Vad har vi här? Det är värmeslingan som går igenom hela lådan. Så han går in i lådan och vänder och går fram och tillbaka så kommer han ut här. Så då sätter du på ena kylslangen på denna och sen returen på denna så varmvattnet från motorn cirkulerar genom lådan. Jaha, så du... Så det... på det sättet så går det värmen i lådan. Man tar lite av kupévärmen och kör in i lådan också kan man säga. Ja. Så då får du varma handskar så slipper du torka dem i hytten. Ja. Är det svårt att koppla in? Nej, det är gjort på en blink. Gör du det eller? Ja, eller den som köper. Ja. Vi ska ta och kolla också här vad företaget heter då. Hot Hands. Okej, så om man vill köpa den här lådan så kontaktar man dig på Strömkullen. Då tar man ett visitkort och sen så ringer man. Okej. Då har vi en beställning och så tillverkar vi. Ska jag ta ett visitkort här då? Och om ni vill köpa den här produkten så kan ni kontakta mig. Så kan jag sköta kontakterna till Jimmy Okstedt, IP3. Okstedt. Jag har sagt fel precis hela tiden. Han heter Jimmy Oksjö, mannen, myten, legenden, värmelådan till lastbilen. Det här är bloggen, det här är Strömkullegymnasiet. Här händer det mycket saker.